Välkommen Fredrik Salin, filmkritiker här på SVT. Tackar. Och välkommen Isabella Eklöf, manusförfattare och regissör. Du är aktuell med filmen Holiday. Isabella, du har ju varit kritisk till den svenska filmbranschen. Kan du berätta hur du tycker att stämningen är? Jag skulle vilja säga att i alla länder så har du en majoritet av filmer som är snälla och präktiga och meningslösa och tråkiga som är glömda om 3 år. Så det är ingenting unikt för Sverige. Men den svenska typen av tråkig medelmåttig film präglas kanske i lite högre grad av en särskild sorts försiktighet för att väcka anstöt. Det finns... Och nu jämför jag kanske specifikt med Danmark eftersom jag bor i Danmark. Men det finns en känsla av, ja men är det här passande? Fredrik, håller du med om det Isabella säger om att det finns en försiktighet i svensk filmmakande? Jag måste säga så här, normkritik har ju blivit norm i Sverige. Yeah. Och det är en ganska stor skillnad. Yeah. Även då komedierna som Britt-Marie var här, alltså Fredrik Backman-komedi som kommer. Ja, som Tuva Novotny. Ja, som har premiär imorgon faktiskt. Mm. Även den är liksom normkritisk på något sätt. Den är liksom lite uppfostrande. Det har funnits ett behov verkligen av en bransch som är mer jämställd, som har liksom mer större mångfald. Mm. Och det har man jobbat jättehårt för. Inte minst Anna Särner på SFI, Svenska Filminstitutet. Så det finns väl ingen annan som gjort så mycket för jämställdheten, tror jag, i Filmsverige som hon. Men det är ett bra exempel på också att det kan gå för långt. Så när hon föreslog det i samband med MeToo att alla som ska få filmstöd ska också gå på en genuskurs först.